Välkomna till Digital seriefestival 2020, kära vänner i stugor och lägenheter. Med mig vid min digitala sida har jag Anke Lundberg som är tolk. Och jag har Paco Roca, serietecknare ifrån Spanien. Hjärtligt välkommen till seriefestivalen, den digitala seriefestivalen i Stockholm. Du har ju fått alla seriepriser som man kan få i Spanien och förmodligen i Europa också. Och du har också fått utmärkelsen Valencias son från din hemstad. Vad innebär den utmärkelsen, Valencias son? Vad är det för någonting? Bueno, primero saludar a toda la gente del festival que nos esté viendo. Y en primer lugar, la verdad es que bueno, es muy bonito que te valoren en tu propia ciudad, ¿no? Que es donde vives. Y más haciendo algo que hasta hace unos años era muy minoritario, como era ser dibujante de cómic, que era casi como ser un bicho raro, ¿no? Yo creo que ese reconocimiento, yo creo que también es un reconocimiento al mundo del cómic, ¿no? A que cada vez es más popular y cada vez llega a un tipo de público más generalista. Ja, först och främst vill jag hälsa på alla och hälsa på alla som deltar i den här festivalen. Och naturligtvis så är det ju jättefint att man blir uppskattad av den egna staden, den egna födelsestaden. Och framförallt för någonting som tills för bara några få år sedan var liksom ett litet udda ämne, ett lite udda område. Och man sågs lite grann som en konstig filur när man höll på att teckna serier. Och så jag ser ju det här också som ett pris till hela serievärlden som på det här viset blir mera uppskattat och når en större publik. Vad betyder det och ditt berättande? Finns den staden med när du skriver dina serieromaner? Bueno, yo creo que está muy presente, aunque no siempre aparezca de una forma evidente, pero creo que el lugar donde vives evidentemente forma parte de lo que tú haces, sobre todo cuando haces historias, como es mi caso, que suelen ser bastante personales, muchas veces autobiográficas o que buscan la identidad de mis familiares. En ese sentido, yo creo que es muy importante el lugar donde vivo, aunque como digo, no siempre esté presente con su propio nombre. Ja, jo det är klart att den alltid finns närvarande, även om det kanske inte är att det tydligt framgår att det är just Valencia det handlar om. Men det är klart att den staden där man bor och där man lever, att det kommer fram i historierna. Speciellt de historier som jag skriver som är väldigt personliga och många gånger också självbiografiska. Så att även om som sagt det inte syns direkt i serierna på ett tydligt vis så finns den ju alltid där. Illustratör och jobbar med marknadsföring. Vad var det som gjorde att du också började rita serier? Bueno, pues fue un cambio muy grande. La verdad es que me dediqué a la publicidad porque vivir de los cómics en aquel momento, bueno, y ahora también, era complicado. Entonces empecé trabajando, haciendo storyboards y estuve cerca de 20 años dedicado a la ilustración y al diseño publicitario. No pienso que fuese tiempo perdido. Yo creo que aprendí mucho que después he aplicado a los cómics. Me parece tanto la forma de enfocar los proyectos y de trabajar en ellos como quizás la intención de llegar a un tipo de público que no sea únicamente el de los cómics, ¿no? Intentar llegar a todos esos amigos, a toda esa gente que conocía del mundo de la publicidad, que nunca habían leído cómics, para mí fue como un reto, ¿no? Y siempre he pensado en ese tipo de público o en un público no lector de cómic a la hora de trabajar. Ja, det är klart att det var en väldigt stor förändring det här att förflytta sig från marknadsföring och reklam till att kunna leva på att skriva och rita mina serier. Och det är fortfarande svårt att leva av det. Då var det ännu svårare och nu är det fortfarande inte alltid så lätt.
Men jag arbetade länge med att göra storyboards och jag gjorde illustrationer och sysslade med reklam framförallt. Och jag tycker inte alls att det där var någon förlorad tid, utan jag lärde mig väldigt mycket som jag sedan har kunnat använda mig av i mitt serieskapande. Framförallt hur man arbetar med det, hur man kan rikta innehållet i de här serierna så att den kan nå en publik som inte är de som vanligtvis läser serier, utan en annan typ av publik, som till exempel mina gamla arbetskamrater. Det har verkligen varit en utmaning, eller är en utmaning för mig, att få serierna att nå en större publik och få fler läsare. Några av dina tidigaste serier, om jag förstått saken rätt, publicerades i El Víbora, ett viktigt seriemagasin inom underground, där betydelsefulla serietecknare som Max och Mariscal blev publicerade. Hur kom du i kontakt med El Víbora? Bueno, pues realmente entré por otra de las revistas que tenía la misma editorial, que se llama La Cúpula. Tenían El Víbora y tenían otra revista que se llamaba El Kiss Comics, que era una revista pornográfica. Entonces, bueno, como hablábamos antes, yo me dedicaba a la publicidad, pero quería cumplir mi sueño de dibujar cómics. Así que empezar en El Víbora no era fácil porque, como bien se ha dicho, pues bueno, había grandes autores publicando ahí. Así que me pareció más fácil empezar por esta revista pornográfica. Así que, bueno, empecé mi carrera profesional en el mundo del cómic, que empezó en la pornografía. Ja, jag började egentligen först att arbeta med en annan tidning som tillhörde samma förlag, La Cúpula. Och det var en tidning som hette Kiss Comic som publicerade pornografiska serier. Och jag kom ju då från reklamvärlden och jag behövde ju hitta en väg att kunna komma in och få börja skapa mina egna serier. Vilket ju inte var lätt i El Víbora där det fanns så betydelsefulla tecknare som vi just nämnde. Så jag började med att rita pornografiska serier helt enkelt. Det var så jag startade. På nätet så såg jag att du har gjort en 3D-serie som heter Road Cartoons som du tecknade i El Víbora. Jag tycker det låter spännande med en 3D-serie. Kan du berätta lite grann om hur den var? Bueno, como hablamos, en aquella época yo trabajaba en la publicidad, así que tenía a mi alcance herramientas que un dibujante de cómic no está, en aquel momento no estaba habituado a ellas, como programas de 3D, pues como el Photoshop, incluso en aquel momento que no era utilizado por todos los autores de cómic. Entonces, para mí era como un estilo de intentar impresionar al lector, ¿no? Estaba lleno pues de fondos hechos en 3D, de personajes con mucho volumen, con muchos efectos visuales, y con el tiempo la verdad es que, bueno, en su momento me fue muy útil para empezar a publicar porque, como decía, no era algo muy habitual de ver, pero con el tiempo la verdad es que me he ido alejando muchísimo de aquel estilo, ¿no? En aquel momento el dibujo en sí era el fin de hacer un cómic, ¿no? Y sin embargo, para mí ahora el dibujo es el medio para contar una historia, y la verdad es que, bueno, he cambiado totalmente, ¿no? de aquellos primeros cómics a lo que hago en la actualidad. Ja, alltså det var ju så att jag kom ju ifrån då marknadsföringsområdet och hade sysslat med reklam och så vidare. Så jag hade ju tillgång till olika arbetssätt och olika verktyg. Som till exempel program för att göra 3D, och jag kunde använda mig av Photoshop som man vanligtvis inte använde i serietecknarvärlden. Och det var ju lite grann att jag ville skapa en egen stil för att kunna göra intryck på läsarna. Och så då gjorde jag ju så många bakgrunder i 3D och jag gjorde olika figurer med volymeffekter. Och det var ju väldigt bra för mig, för det blev ett sätt för mig att kunna börja komma ut och börja bli publicerad. Men sen så har jag ju avlägsat mig väldigt långt från den stilen. Numera så använder jag ju mina teckningar som ett medie, som ett sätt för att kunna berätta en bra historia. Så det är väldigt stor skillnad på det jag gjorde då och så som jag arbetar nu. Någonting som jag tycker är väldigt spännande, det är här att du har ett radioprogram, La Tertulia Friki i Valencia sedan början av 2000-talet. Vad är det du och dina vänner samtalar om i programmet?
Bueno, hacemos un repaso de lo que ha sido nuestra semana. Digamos que no tenemos ningún guión y bueno, y es improvisar y charlar en clave de humor. Para mí la radio me encanta porque a diferencia del cómic, para hacer un cómic necesitas una gran planificación. Necesitas años de trabajo y necesitas un método, escribes un guión, abocetas la historia, la dibujas. Digamos que la improvisación no es algo que vaya unido a la realización de un cómic. Sin embargo, la radio, como digo, es improvisado, ¿no? No sabes ni lo que vas a decir ni lo que va a surgir. Y para mí también ha sido como, bueno, como una forma de probar a contar historias que después han formado parte de la serie Un hombre en pijama. Muchas veces improvisaba alguna anécdota que me había pasado en la vida, la contaba en la radio y después, si me parecía interesante, acababa dibujándola en esta serie. Ja, vad vi gör där är att vi går igenom alltså veckan som vi har levt så som vi har haft det under den senaste veckan. Vi använder ju inget manus utan det är bara helt improviserat och då försöker vi då även göra det humoristiskt. Och jag älskar det här sättet att göra radio på. Det är så annorlunda för när jag ska göra mina serieteckningar så handlar det ju om att planera väldigt mycket. Man måste arbeta under många år, man måste få till ett bra manus och sen ska man börja med de olika teckningarna, vignetterna och det finns liksom inget utrymme för improvisation på det sättet. Medan radion är ju helt improviserad. Man vet inte vad som kommer att komma fram, vi vet inte i förväg vad vi kommer att säga. Och sen har det också varit så att när vi har kommit på historier som vi har berättat i det här radioprogrammet så har jag ibland använt mig av dem i den serien jag har som heter En hombre en pijama, det vill säga en man i pyjamas. Så ibland tar jag historier och anekdoter som vi berättar i radioprogrammet och så för jag in dem i den här serien. Återanvändning. Ekologiskt. Det låter också som ett väldigt bra sätt att reflektera, men också att nå ut till sin publik. Sí, sí, de hecho, bueno, nuestro programa empezó teniendo una audiencia muy pequeña y con el tiempo se fue ampliando. Es un programa de ámbito provincial, pero bueno, aquí en la provincia de Valencia tiene bastante audiencia y es un tipo de público que tampoco era habitual al mundo del cómic y que gracias a estas tertulias cada vez son más lectores, al menos de mis historias, ¿no? Con lo cual, pues bueno, llegas a un tipo de público que no es el habitual desde las páginas de los cómics. Ja, alltså det är ju så att det här programmet det är ju här i vårt län, i vår provins som det sänds. Men där så började det på en ganska lågt antal åhörare men sen har det vuxit och blivit större och större och fått en ganska stor publik idag. Och det är ju också ett sätt att nå ut till publiken, till en publik som normalt inte läser serier men som då via radioprogrammet börjar att läsa serier också så att jag får fler läsare. Och det verkar vara ditt mål att verkligen nå utanför den inre seriekretsen, att nå en bredare läsekrets. Sí, yo creo que es algo que creo que casi todos los autores intentamos. Lo que son los lectores de cómic, al final bueno, es un público muy agradecido, pero es un público muy, muy pequeño, ¿no? Y es difícil vivir únicamente de ese tipo de público. Sin embargo, si sales de ese pequeño mundo, tienes un mundo enorme, ¿no? Y que si no lee cómics, en la mayoría de los casos es por desconocimiento, no porque tenga nada en contra de este medio, ¿no? Yo creo que cuando les dan una oportunidad a leer un cómic, la mayoría de gente se engancha a ello. Ja, alltså det är väl någonting som alla vi som är författare vill. Vi vill ju komma ut till en större och bredare publik. För de som läser, så den vanliga seriepubliken, den är ju ganska liten. Och det kan kanske vara svårt om man bara ska räkna med bara den lite mindre publiken. Men på det här viset så kan man då istället komma ut i stora världen och med många fler läsare. Som ofta inte läser serier, inte för att de har någonting emot genren, men för att de inte känner till den. Och på det här viset så kan man öka ut publiken.
Serieberättelsen The Lighthouse, El Faro, så möter vi Francisco, en ung soldat på den republikanska sidan i spanska inbördeskriget. Han finner en fristad hos fyrvaktaren och han hittar också tillbaka till livslusten som han har förlorat. Kan du berätta någonting om bakgrunden till den historien? Sí, bueno, el punto de partida fue pues conocer a una persona que había estado en la misma situación que Francisco. Había huido de la guerra civil y había acabado pues en los campos de refugiados del sur de Francia. Y él era de lo que se llamaba en España la Quinta del Biberón, es decir, los últimos reclutas que hubo en la guerra, que era gente que tenía 16 años, ¿no? Y a partir de ahí, pues bueno, su vida cambió totalmente, no solamente con la guerra, sino en el caso de los republicanos con todas las represalias y con toda la persecución que hubo una vez terminada la guerra. Así que me parecía que toda aquella gente había perdido una parte de su vida y me parecía que era una historia que podía ser interesante, cómo una persona así recupera de nuevo las ganas de vivir a partir de la fantasía, de las novelas de aventuras, en este caso, ¿no? Las aventuras marinas. Ja, alltså grunden till den här historien, det är att jag fick lära känna lite grann en person som hade levt och upplevt samma situation som Francisco i den här historien. Det vill säga att han flydde och hamnade i fånglägren i södra Frankrike. Och han tillhörde en grupp av soldater som vi brukar kalla nappflaskesoldaterna. Alltså de sista som man rekryterade till att komma och kämpa. Så de var väldigt unga, kanske bara 15-16 år gammal. Och deras liv förändrades ju så radikalt utav det här, inte först utav kriget och sedan då alla repressalier som de fick stå ut med efteråt och all förföljelse som kom efter kriget. Så att det var ju intressant för att se hur en person som på sätt och vis har förlorat sitt liv och sin livssituation kan komma tillbaka och få tillbaka livslusten och göra det genom sin fantasi, genom att han läser olika romaner och äventyrsromaner och historier. Ja, det är en väldigt fin historia. Det är una historia muy bonita. Gracias. Tack. Jag säger att det är en hyllning till fantasin. Sí, yo creo que en cierta manera es también un poco como quijotesco, ¿no? En cierta manera, ¿no? Es un personaje, el del farero, que encuentra sentido al mundo a partir de esas ficciones, ¿no? que él cree reales. En ese sentido, la verdad es que bueno, es un poco como el personaje del Quijote y casi que ese Francisco podía ser Sancho Panza, ¿no? Cómo acaba viviendo de las locuras de la otra persona, ¿no? Ja, den här historien har ju också en hel del paralleller till historien om Don Quijote. Den här fyrmästaren, han ser ju världen genom alla de här äventyrshistorierna som han läser och uppfattar världen genom dem. Och här kan man nästan säga att Francisco blir ju som Sancho Panza i den här historien, att han blir den som då assisterar och hjälper Quijote mot den här yttre fantasivärlden. Verkligen. Creo que ese es un tema que se repite, creo que en algunos de mis cómics, ¿no? Esa necesidad de la fantasía o de los sueños para poder subsistir, ¿no? Ante un mundo que no tiene ningún sentido más allá que sigamos vivos, cada uno de nosotros debe buscarle un sentido a la vida, ¿no? Y suelen ser los ideales y los sueños los que hacen que nos movamos y avancemos. Ja, och jag tror det är en historia som återkommer många gånger i mina olika serier. Det här med att vi har ett behov att kunna ha vår fantasi och kunna ha våra drömmar för att kunna existera. För livet utan drömmarna och utan fantasierna ger ju inte mycket. Det finns inte mycket över att leva för, och det är någonting som alla måste söka också. Alla måste söka upp sina egna fantasier och sina egna historier. Någonting annat som återkommer ofta i historier är
den spanska historien och kanske i synnerhet inbördeskriget? Kanske en dum fråga, men varför? Bueno, yo creo que el tema de la memoria o de la guerra civil, ¿no? La guerra civil y memoria en el sentido de buscar mi propia identidad como persona y como parte de una sociedad que ha tenido un pasado peculiar. Y en España la verdad es que a poco que te remontes o a poco que quieras hablar de tus padres o de tus abuelos, depende de la edad que tengas, lógicamente tienes que pasar por la guerra civil y por el franquismo, con lo cual para mí es casi que un terreno habitual en el que suelo moverme porque quiero contar historias sobre determinados personajes que lo vivieron. Ja, alltså det är ju minnena. Alltså minnena av inbördeskriget här i Spanien är ju någonting som vi har med oss hela tiden och som har givit oss och landet sin egen identitet. Landet har ju haft ett lite speciellt förflutet och alla har vi pappa eller farföräldrar eller morföräldrar beroende på hur gammal man är som har levt eller upplevt nära det här inbördeskriget och även Franco-tiden, diktaturen under Franco. Så att det har liksom blivit den vanliga området där vi rör oss, där vi alla finns. Claro, estamos hablando de 40 años de dictadura y de 3 de guerra, casi 4, ¿no? Con lo cual, pues bueno, tienes un periodo muy largo en el que, lógicamente, si sitúas una historia, debe de tener un contexto histórico, que es la dictadura y una guerra. Det är klart, alltså diktaturen varade ju 40 år och inbördeskriget i 3, nästan 4 år. Så det är en väldigt, väldigt lång tidsperspektiv. Och det är ju den historiska kontexten som vi alla baserar oss på, som vi alla rör oss i. Så det är ju därför det är ju en av anledningarna till att den finns med hela tiden. Jag tänker bara, det kan vara intressant. Det kan vara viktigt att påminna de svenska läsarna. Claro, imagino que es algo similar a, bueno, a lo que puede contar, imagino que un novelista checo o un novelista lituano o cualquiera que haya estado bajo la dictadura soviética al final, ¿no? Son muchos años que yo creo que condicionan a toda una sociedad, ¿no? Con lo cual suele ser un tema, creo yo, recurrente. Ja, alltså man kan ju tänka sig att det är någonting liknande som en tjeckisk eller en litauisk författare kan skriva om, som ju också levde väldigt, väldigt många år under den sovjetiska diktaturen. Så att det liksom har gett premisserna och det har gett grunden till våra samhällen helt enkelt. Så då är det svårt att bortse ifrån. I albumet som hittills är det enda som har översatts till svenska, Emilio och glömskan. Där berättar om Emilios oro när han blir drabbad av Alzheimer, men också hur hans nya vän Miguel hjälper honom att komma till rätta på hemmet. Varför vill du berätta den historien? Bueno, quise contarla porque en ese momento mis padres eran ya muy mayores y quería saber qué sentían en esa parte de su vida. Y para mí el reflexionar o el llegar a entender un tema me lleva a tener que hacer un cómic. A mí me cuesta tener una opinión sobre las cosas o una reflexión si no me pongo delante de las páginas a crear, ¿no? A documentarme, a escribir un guión, a dibujarlo. Me parece, para mí es la única manera de conseguir una reflexión sobre un tema. Y como decía, en ese momento me interesaba la vejez de mis padres. Así que quise contar una historia teniendo a las personas mayores como protagonistas. Y me di cuenta de que hay muy pocos cómics o muy pocas novelas o muy pocas películas que tengan como protagonista a la vejez. Es una etapa de la vida por la que, bueno, la mayoría de nosotros pasaremos, pero de la que nadie quiere saber nada hasta que llega, ¿no? Tenemos cierta fobia a esa etapa de nuestras vidas. Así que lo que hice fue, pues bueno, una historia que a priori era el anti-bestseller, porque iba a hablar de un tema que nadie quería escuchar. Ja, alltså när den kom till så var jag själv i ett moment i mitt liv när mina egna föräldrar blev väldigt gamla.
Och det var ju därför jag ville fundera lite på hur de kände sig och hur det var för dem att komma upp i den här höga åldern. Och för mig är det så att när jag funderar över något tema eller över något ämne så gör jag det genom att rita en serie och skriva ett manus. Det är mitt sätt att verkligen fundera över och tänka på de här teman. Och det är ju lite sådär med åldern. Och just då så höll ju mina föräldrar på att bli gamla. Och det finns ju nästan ingenting där äldre människor verkligen är huvudpersonerna. Väldigt få romanerna, väldigt få filmer som har som huvudperson åldern i sig, den höga åldern i sig. Och på något vis så har vi lite grann fobi mot den här, mot ålder, mot ålderdomen. Vi vill inte gärna prata om det. Och då tänker jag att då kunde man göra det här, även om det på sätt och vis ju blir en anti-bestseller och man skriver om någonting som egentligen ingen vill prata om. Arrugas, yo creo que habla de, sobre todo de dos temas, ¿no? Por un lado, bueno, como se ha comentado, sobre el Alzheimer, y esto lo uniría con lo que hablábamos antes del interés por la memoria, ¿no? Me parece que una enfermedad como el Alzheimer es, bueno, es la antimemoria, la pérdida de la identidad, ¿no? En realidad somos o no somos más que lo que hemos vivido, lo que hemos pensado, ¿no? Y una enfermedad como el Alzheimer borra, ¿no? Todo lo que somos, ¿no? Me parece una de las peores enfermedades que pueda haber, ¿no? Una que quita tu propia identidad. Y por otro lado, yo creo que el tema de Arrugas es la soledad, que me parece que era lo que descubrí en las visitas que hice para documentarme a las residencias de ancianos, ¿no? Me parece que esa soledad que sienten las personas mayores es lo más duro, ¿no? de esas residencias. Ja, när det gäller Emilia och glömskan så handlar det framförallt om två olika teman, varav det ena ju då är Alzheimer. Och det bottnar ju säkert i det intresse jag har för minnen och för hur ens historia formar den egna identiteten. Och just den här sjukdomen med Alzheimer, den suddar ju ut och tar bort allt det där som vi egentligen är, minnena som har format vår identitet. Så jag tycker att verkligen det är en av de värsta sjukdomarna man kan tänka sig. Den tar bort den vi är, den suddar ut vår identitet. Och det andra temat den handlar om, det är ensamheten. Vilket jag upptäckte när jag besökte väldigt många av de här ålderdomshem eller äldreboendena som jag gjorde för att dokumentera mig inför serien, så upptäckte jag ju den stora ensamheten som många lider av på äldreboendena. Någonting som jag tycker är i det här albumet är att personerna som vi möter skildras väldigt mångfacetterat utanför klichéerna. Och jag tycker du leker med läsarens förutfattade meningar. Till exempel vad gäller Miguel, som jag först retade mig på och sen tyckte jag väldigt mycket om Miguel. Hur tänkte du när du skapade deras personligheter? Bueno, la verdad es que todos los personajes tienen una inspiración, ¿no? en personas reales que fui conociendo. En el caso, por ejemplo, de Emilio, es el padre de un buen amigo que era una persona que trabajaba como Emilio en un banco, y una persona muy, muy culta, y la verdad es que me impresionó mucho pues cómo en muy poco tiempo pues el Alzheimer hizo que esa persona que me recomendaba un libro, que durante largos ratos hablábamos de literatura y demás, como en muy poco tiempo fuese incapaz de ponerse por sí solo una camisa, ¿no? Y me impactó muchísimo. Y muchas de esas anécdotas y del comportamiento de Emilio, pues bueno, está basado en este otro Emilio, padre de este amigo. El caso de Miguel empezó siendo un poco inspirado en mi padre, que bueno, mi padre era una persona más bien pícara y con ese carácter. Pero poco a poco, mientras iba trabajando en el guión, poco a poco fue teniendo vida propia Miguel. Y yo creo que al final se convirtió en el protagonista de la historia. Yo creo que más que Emilio, el protagonista de Arrugas es Miguel, que es una persona que cambia, ¿no? Cambia
por el hecho de cuidar a alguien, que me parece también un tema muy interesante, el de los cuidadores, ¿no? De cómo son capaces de sacrificarse, de cuidar a alguien y de crecer como personas con ese cuidado. Ja, när det gäller de här personerna så är de ju inspirerade i verkliga personer som jag har mött. När det gäller Emilio så är han inspirerad, har jag inspirerat till honom utav en god väns pappa som har många gemensamma drag med Emilio-historien. Han arbetade också på en bank, det var en väldigt kultiverad person. Och jag blev väldigt berörd utav att en person som jag tidigare hade kunnat ha ganska djupa konversationer om böcker, om litteratur och så vidare, på väldigt kort tid han tappade förmågan till och med att sätta på sig sin egen skjorta, och det gjorde ett djupt intryck på mig. Den andra personen, Miguel, han är egentligen inspirerad av min egen pappa som alltid har varit sån här skälmsk spelevink. Så det var där jag lånade först Miguels sätt att vara på. Men allt eftersom jag skrev manus, allt eftersom jag skrev historien, så fick han ett eget liv och förändrade sig. Och man kan nästan säga att på sätt och vis så blir Miguel den riktiga huvudpersonen i historien. För han har då kunnat förändra sig över historiens gång. Och det är en annan sak som intresserar mig väldigt mycket är hur det påverkar de personer som verkligen tar hand om andra, de som sköter om andra, hur de påverkas i sitt eget sätt att vara. För Miguel förändras ju genom att han tar hand om andra personer, han tar hand om Emilio, så förändras hans eget sätt att vara. Och det är ju viktigt för oss att ha någon att ta hand om för att växa. Sí, es uno de los, yo creo que de los temas también que trata Arrugas, ¿no? De cómo cuando alguien depende de ti te hace que mejores como persona. Ja, jag tror också det är en av de sakerna som Emilio glömskar handlar om, att när du måste ta hand om en annan människa, hur du får dig själv att växa genom det. Jag tycker det är fint hur du, som sägs, att du blandar allvar och humor, att det ena utesluter inte, utan det förstärker varandra och så. Det verkar vara viktigt för dig att ha både allvar och humor i många av dina berättelser. Sí, me gusta ese tono, ¿no? De pasar de algo trágico a algo cómico, ¿no? Incluso que haya veces que no sabes muy bien si debes reírte o no. En el caso de Arrugas, era algo que veías en los familiares de enfermos de Alzheimer, ¿no? Que en muchos casos te estaban contando con humor anécdotas de sus familiares que eran tragedias, si lo pensabas bien, ¿no? Yo creo que el humor a veces nos hace mucho más digerible la tragedia. Ja, alltså jag tycker om att kunna ha den här blandningen i tonen, att kunna gå från någonting väldigt sorgligt och tragiskt till någonting komiskt. Jag tror det är viktigt att man också kan skratta. I Arrugas, eller den här Emilio och glömskan, handlar det ju mycket, eller jag har tagit mycket inspiration ifrån familjemedlemmar till sjuka i Alzheimer, som då kan ha berättat och berättar historier om vad som har hänt med de här sjuka familjemedlemmarna, som de berättar på ett komiskt vis men som egentligen är väldigt tragiska. Så jag tror det är viktigt att man kan ha den här humoristiska synen även på sådant som är tragiskt. Jag får gratulera också att den tecknade filmen som bygger på din seriebok fick en Goya, spanska filmpriset. Och jag har bara sett trailern, men det verkar som om stämningarna i boken också finns kvar i filmen. Kan du berätta någonting om hur det var att din serie blev film? Bueno, fue una gran experiencia porque además el equipo que se formó, yo creo que todos tenían muy claro cuál era el espíritu del cómic y fueron muy respetuosos con él. Ignacio Ferreras, que fue el director de la película, yo creo que hizo un gran trabajo. Y creo que los dos teníamos en mente un tipo de película determinada, porque los dos somos grandes fans de los estudios Ghibli, unos estudios de animación japoneses, y sobre todo pues, bueno, del trabajo de Miyazaki y en especial de Takahata.
que son dos directores de cine de animación acostumbrados a hacer un tipo de cine, digamos, cotidiano, ¿no? A veces alejado, aunque tienen, lógicamente, películas más fantasiosas, pero tienen también películas que recrean lo cotidiano, ¿no? Que es algo que no se suele ver, o por lo menos no se veía hace años en la animación, con lo cual para nosotros fue un buen punto de partida, ¿no? Tener como presente ese tipo de películas, como digo, de los estudios Ghibli. Y la verdad es que, bueno, que la película llegó también a un tipo de público totalmente alejado de los cómics e incluso de la animación. Gente que no era muy fan de las películas de animación por el tema que trataba, la vieron, ¿no? Con lo cual tuvimos un tipo de público muy diferente, ¿no? Al de la animación y al de los cómics, que empezaron a interesarse por las dos cosas, ¿no? Por el cine de animación y por los cómics. Ja, alltså det här var ju det var ju verkligen en upplevelse att göra den här filmen. Jag hade teamet som jag arbetade med, vi hade väldigt klart och tydligt för oss hur vi ville, vilken ton vi ville att det skulle vara i filmen. Regissören Ignacio Farreras har gjort ett stort arbete, ett fantastiskt arbete med den här filmen. Och det här grundar sig i att både regissören och jag, vi har ett gemensamt intresse av en speciell filmgenre. Och nu blir det lite svårt för tolken här som inte känner till de olika personerna. Men det finns då en japansk studio som heter Ghibli och tecknaren som heter Takahara. Som också gör animerade filmer som speglar väldigt mycket det dagliga livet. Och jag tror det är också på det viset, genom att göra den här filmen som också handlar om ett vardagsproblem, så har vi lyckats nå ut till en publik återigen som vanligtvis inte tittar varken på animerad film eller läser serier. Så att vi har också kunnat vidga och få ut det till en större publik genom filmen. Para mí fue muy interesante, porque creo que es necesario que un autor saque la cabeza de su medio para ver cómo funcionan otros. Yo creo que se aprende muchísimo, ¿no? Tanto el cine como el cómic o la novela se enfrentan al mismo reto de contar de una forma interesante una historia, y muchas veces te centras en tu propio medio con sus propios recursos y soluciones a esos problemas, y a veces es interesante sacar la cabeza de ahí y ver cómo resuelven otros medios el mismo caso, ¿no? De contar una historia. Jag tror också vad som är väldigt intressant är alltså som författare att lämna din egen komfortzon och ditt eget sätt som du vanligtvis arbetar på, för att kunna sticka ut huvudet då och se hur det fungerar i andra medier, alltså då i en film eller i en roman, hur man gör där för att kunna framställa en historia. Och jag tror det är väldigt nyttigt att man lyfter huvudet från sitt vanliga sätt att arbeta för att titta ut på hur andra gör det. En annan sak som slår mig är att du jobbar väldigt medvetet med färgerna. Kan du säga någonting om hur du har valt färgerna i Emilio och Blanca? Sí, bueno, para mí el color es una parte más de la narración, ¿no? Lógicamente tiene que tener una función estética, pero para mí es más importante la narrativa, ¿no? La gama de colores que uses, lógicamente, te va a condicionar, ¿no? En el caso de arrugas, bueno, es muy sencillo en ese caso, es más un tipo de colores otoñales. Solo hay una viñeta en la que los colores son vivos, y es cuando Emilio es consciente de que tiene Alzheimer. El resto, pues bueno, son una gama de colores muy apagados. Pero cada vez en mis trabajos el cómic ha pasado de ser realista a, creo que cada vez más simbólico, ¿no? Mucho más minimalista y más simbólico, en el sentido de usarlo con un fin determinado para acentuar determinados acontecimientos de lo que se está contando. Ja, alltså jag anser att färgen är ju en del utav historien. Den blir en del som gör att historien förs vidare.
Och det är väldigt viktigt både med estetiken för hur man berättar historien. Här till exempel i Emilia och glömskan så använder jag väldigt mycket alltså höstlika färger, lite lugna färger, utom i en enda sekvens, och det är när Emilio blir medveten om att han har Alzheimer. Då är färgerna mycket mer starka, mycket mer lysande. Jag tror att på sätt och vis så har mitt sätt att teckna och sätt att berätta förflyttats från att vara ett realistiskt sätt att berätta på till att bli mer symboliskt och bli mer minimalistiskt. Så att färgen blir ju då också en viktig del utav historien. Jag tänkte en annan serieroman som jag tycker väldigt mycket om, The House, La Casa. Där möter vi några syskon som möts för att renovera ett hus som de är efter sin far. Och de flyttas tillbaka i tiden av sina minnen och får nya perspektiv. Men de kan inte stanna kvar i minnena, utan livet går i en annan riktning. Varför tecknar du den här berättelsen? Jag tycker att den känns mycket personlig. Bueno, precisamente estoy en esa casa. Esta es la casa del cómic. Yo creo que es un cómic que realmente me cambió la vida, ¿no? Yo espero que todos los cómics me cambien en algo, pero el de la casa especialmente me cambió mucho. Ja, alltså jag befinner mig just nu i det huset. Det är det huset som jag är i just nu när vi gör den här intervjun. Och det var någonting, det förändrade väldigt mycket mitt liv att skriva den här historien. Och jag hoppas att mina kommande serier också kan bidra till att förändra någonting i mitt liv. El punto de partida de la casa fue, bueno, la muerte de mi padre. Mi padre murió prácticamente al mismo tiempo que nació mi primera hija, y para mí fue un momento muy importante, y la forma, volvemos un poco a lo que hablaba antes, la forma de reflexionar sobre eso, de poner en orden mis sentimientos, fue lanzarme a hacer un cómic, ¿no? A intentar comprenderme qué sentía en aquel momento. Y digamos que el lugar o la metáfora de lo que fue mi padre fue esta casa, una casa que había quedado abandonada cuando mi padre murió. Comprender a esta casa me servía para comprender a mi padre y comprender, volvemos también a lo de antes, un sueño, ¿no? El sueño de mi padre fue esta casa, y bueno, y con el tiempo yo he heredado su sueño. Ja, alltså den här serien, utgångspunkten för den här serien, det var när min pappa gick bort, och det gjorde han ungefär samtidigt som min första dotter föddes. Så det blev ett väldigt viktigt ögonblick i mitt liv. Och som jag berättade innan, när jag ska reflektera över någonting, när jag ska fundera över svåra saker, så gör jag det genom att skriva en historia och rita en serie helt enkelt. Och jag gör ju det för att jag ska kunna förstå mina egna känslor bättre. Och det här huset, det blev ju då som en metafor för min pappa. Huset kommer att bli övergivet efter det att han hade gått bort. Men sedan genom att vara här och genom att göra serien så har jag kunnat förstå min far på ett bättre sätt. Och jag har kunnat förstå min fars dröm som var just det här huset, och på sätt och vis har jag kunnat göra den här drömmen till min egen. En väldigt vacker berättelse, den går rakt in i hjärtat. Jag tycker också att den är väldigt fint berättad när det gäller tempot och att den har ett liggande format. Kan du berätta någonting om hur du tänkte med det? För att jag tycker liggande formatet förstärker berättelsen. Bueno, en primer lugar, muchas gracias. La verdad es que es el cómic, como decía, que fue mi luto con mi padre, ¿no? Y mientras estaba haciendo esta historia, la verdad es que no tenía muy claro lo que quería contar, ¿no? O cómo lo quería contar. Es la primera vez que me puse a trabajar con algo sin tener claro dónde quería llegar. Y por otro lado, es un tipo de historias que no tienen una base sólida, o sea, no tienen una acción. Es decir, tengo pues, el caso de Arrugas, el caso de Los surcos del azar. Son historias que detrás tienen algo sólido que contar, una persona que va a hacer determinada cosa. Pero en el caso de la casa,
pensaba todo el tiempo cuando estaba trabajando que me movía por un terreno poco sólido, porque al final estaba contando emociones y hasta que no se publicó y no me empezó a llegar la reacción de los lectores, no tenía ni idea de si había conseguido empatizar con los lectores. Creo que es una historia que para que funcione necesitas tocar los sentimientos de un lector, ¿no? Y tienes que dar por asumido que ese lector tiene vivencias parecidas a las tuyas, que ha tenido un padre o un ser querido, la falta de alguien o una casa familiar, unos recuerdos. Digamos que es una historia, creo yo, que necesita de un cierto, de unas ciertas vivencias para poder, creo que entenderla. Först och främst tack så mycket för dina ord. Den här boken blev ju, alltså det blev mitt sorgearbete efter min far. Och jag hade, när jag skrev den så hade jag inte särskilt klart för mig vad det var jag egentligen ville berätta. Det är nog första gången jag har gjort en historia där jag inte visste hur den skulle sluta eller hur den skulle fortgå. Det är en historia som egentligen inte har någon konkret historia i sig, som till exempel Emilio och glömskan har eller de andra böckerna har, som har en rätt historia att berätta. Utan här är det mer att jag berättar om mina känslor och försöker förmedla känslorna jag hade. Och det var egentligen inte förrän den blev mottagen av läsarna som jag visste om jag faktiskt hade lyckats att överföra de här känslorna så att läsarna kunde förstå dem. Och jag tror det är väldigt viktigt att kunna då göra den här kopplingen mellan oss. För alla har väl haft någon närstående som har gått bort, något hus där det finns mycket minnen. Så med det här med minnena och saknaden av kära personer, det är det som är den gemensamma nämnaren i den. Och jag tycker också att det är fint att den är berättad i det här tempot, att du inte har för bråttom utan att berättelsen får andas. Sí, a mí me parecía que es muy importante, ¿no? La contemplación. Me parece que para este tipo de historias, esas viñetas mudas de determinados detalles nos sirven un poco para que pensemos en la historia. A mí me encantan las historias que tienen un ritmo acelerado, pero creo que para otras es muy necesario ese tono reposado, ¿no? De que te dé tiempo a pensar en las cosas, simplemente a mirar los dibujos. Por otro lado, en esta historia intenté evitar en lo posible todos los trucos narrativos. Está claro que en cuanto novelas una historia ya estás utilizando trucos, pero intenté que fuesen los mínimos posibles. Intenté que fuese una historia muy sincera y muy honesta a la hora de contarla con el lector, ¿no? De no utilizar el típico giro de pues ahora este personaje va a hacer tal cosa, ¿no? Intenté contar todo de una forma muy, muy plana, ¿no? Sí, evitando, como digo, cualquier truco narrativo, incluso el dibujo en sí, el color, es todo muy sencillo, ¿no? Me parecía que era, pues bueno, era intentar ser lo más honesto posible con lo que quería contar y bueno, y con esa historia sobre mi padre. Ja, jag tycker ju också om alltså att det ska finnas det här utrymmet för att kunna se inåt i sig själv. Att det ska kunna finnas vissa teckningar där det inte finns några ord utan som är stumma. Så att man liksom måste pausa i historien för att hinna tänka efter. Jag tycker å andra sidan också om historier som går snabbare, som har ett högre tempo. Men för andra, som för den här, så tycker jag om att tempot ska vara lugnt och stillsamt så att man får tid att tänka efter och titta på teckningarna ordentligt. När jag skrev den här också så ville jag försöka undvika alla olika berättartekniker som finns. Utan jag ville att det skulle vara en ärlig historia och en rak berättad historia utan att försöka liksom leda läsaren genom olika tekniker genom historien. Utan en rak historia, enkel historia, både när det gäller handlingen och när det gäller färgerna.
Jag tycker i alla fall att man finner mycket stöd. Min mor gick bort i december och jag tycker att den här historien, det här känslorna som man har och man funderar på om man har gjort allt man kan och så vidare. Det är en väldigt fin historia som jag tror betyder mycket för många. Sí, yo creo que es un tipo de historias que para algunos lectores dirán que no pasa nada en la historia, e imagino que para otros pasa todo, ¿no? Porque yo creo que, como decía antes, ¿no? Son esas historias que juegan con ese lugar común, ¿no? de emociones compartidas. Ja, jag tror att vissa läsare som läser den här historien, de tycker att det händer ingenting i den. Och för andra som läser det så händer det väldigt mycket i historien. Och jag tror att den spelar lite grann på det här med att vi har gemensamma upplevelser, vi har gemensamma minnen och känslor. Nu måste vi tyvärr avsluta ganska snart, men jag skulle bara vilja fråga också om det är någonting, om du kan säga någonting om vad du jobbar med just nu. Bueno, pues estoy en una historia, yo creo que es parecida a La Casa. Es una historia también muy personal y trata sobre una fotografía, que es la única fotografía que mi madre tenía con su madre, porque su madre murió cuando ella era muy joven y porque eran de una familia muy humilde en plena posguerra española. Volvemos otra vez a guerra civil, posguerra y franquismo. Entonces, bueno, ves una fotografía que mi madre, lógicamente, siempre le ha tenido mucho cariño y que esa foto yo la recuerdo de haberla visto durante toda mi vida en su mesita de noche. Es decir, la mesa que hay al lado de la cama siempre la tenía debajo de un cristal y la he visto 1000 veces y la ficción lo que te permite es algo que la realidad no te deja, ¿no? Y es poder entrar en esa fotografía y ver qué ocurría en ese momento fuera de la cámara, ¿no? Qué había fuera del encuadre y qué pasaba antes y después de que el fotógrafo disparase esa fotografía. Ja, just nu håller jag på med en historia som faktiskt på sätt och vis är ganska lik huset La Casa. Det är också en väldigt personlig historia. Den utgår från ett foto, en bild. Det var den enda bilden som min mamma hade utav sin mamma. Hennes mamma gick bort när hon var väldigt ung, när min mamma var väldigt ung. Det var ju då under den här tiden som vi talade om tidigare, som vi går tillbaka till igen, om diktaturen, Francos diktatur och tiden efter inbördeskriget. Min mamma älskade den här bilden, hon tyckte väldigt mycket om den och jag kommer ihåg att jag har sett den under hela mitt liv liggandes på hennes nattduksbord under en glasskiva. Och det är ju det som en sån här historia, en påhittad historia tillåter, att man kan gå in i den här bilden och försöka fånga det som finns runt omkring. Vad händer runt omkring själva bilden, vad har hänt före, vad har hänt efter och kunna berätta den här historien. Jag ser fram emot den historien. Jag skulle vilja tacka dig så jättemycket och hoppas att vi kan ses i verkligheten längre fram. Men till dess så får vi trösta oss med att dina fantastiska berättelser finns på bibliotek och på andra ställen här i Sverige.